Du, ettan där, bara in i takt 169. Ja, men vi får den riktigt snortajt så jag så klart man. Tack. Det här är bra tryck. Sådana grejer att det ska gå jävligt snabbt och det ska vara rätt tonar när det är så jävligt. Då får vi ta små fesna avsnitt och inte hålla på och slå så. Så man väntar på det stället så går det inte heller. Nej, men vi måste ta, problemet är egentligen inte det. Problemet är takten före, alltså 165 till 166. Det är där vi aldrig är samsiktigt.